Leksands är trött och rött. Norén trycker upp en Brynäsare mot Sarén. Kommer vänsterbaks position, hittar ut på kanten och det är 1-0 Brynäs. 1-0. Liksom spelare. Ekholm tapp balansen när han ska ta hand om pucken. Ja, Olin vandrar skott och det är mål! Det är mål! Leksand kvitterar till 1-1. Jesper Olin. Hittar Pesonen. Åh, vilken passning av... Åh, det är mål! Vilken passning av Josef Pesonen! Det är ett magnifikt! Olin tar sig förbi, trycker sig in mot mål, han lägger den på mål, och det är mål! Det är mål igen! Daniel Hermansson har sett in returen efter att Olin oerhört bra! Olin, Lass igen. Till Häglund. Brynäs styr den till Häglund. Och mål! 4-1 Leksand! Olin pinnar först på den. Klarke före, men han får ut pucken och han får ut läge. Här kommer Alexander Olin. Han är helt fri. Och han gör mål! Kedda till Olin, Norrman är Leksand värvat i år, sätter 5-1 till Leksands IF. Kolabö kommer flygande, skott över av Svedberg. Ja, man ser så stort tillbaka pucken, hittar det. Pera, och det är mål! Jussi Pilsonen gör 6-1! Mina damer och herrar, jag tror det inte är sant. Kliv in på banan. Och det är... Åh, nu kommer Jesper Olas. Han har friläge, Jesper Olas. Och det var det 7-1! 7-1 till Leksand! Jesper Ola sätter den mellan benen på Svedberg. Oj, oj, oj. Och han sätter hästarna. Starkt av oss Linot. Och ens komma in där. Och nu slagsmål. Ja, Martin Karlsson, Jörgen Sundqvist. Martin Karlsson åker på rejält med den. Måste man säga. Sundqvist är oerhört förbannad. Jag såg inte vad som hände. Martin Karlsson från Svedbacken. Oh. Vilken tackling! Patrik Norén!
minuter 20. Kanon dålig från Martins sida. Och ser hur laget tackar publiken ikväll.